lite klädsel då? Vill du följa med mig ut, eller? Ska vi gå ut? Inte? Är du mätt? Nej. Du har ju ätit massor. Har du fikat idag? Nej, inte det heller. Har du varit på Aquagott? Ätit kärleksmums? Nej. Har du inte det? Vill du ha en Peugeot? Nej. Kan du säga hej till kameran? Tycker du om gurka? Eller? Tycker du om gurka? Det gör du ju visst det. Du har ätit massor ju.